Dagens huvudämne ska handla om public service och det finns lite flera frågor här, men jag tänkte att vi ska börja i den här uppmärksammade storsatsningen Historien om Sverige som jag hade premiär igår. Och vi ska göra det genom att titta på två klipp. Och det gäller det som kanske har blivit mest omdiskuterat, inte minst i våra kretsar, angående det här programmet. Och det är ju hur man då pratar om de första folken som kom till Skandinavien. Vilket alltså inte var samerna längre tydligen. Nej, det har man ändrat faktiskt. Men de är fortfarande urfolk för att, ska vi se, de kom till... Det är en FN-regel. De fanns där den svenska staten... Inom den svenska statens gränser när den svenska staten grundades. Därmed, men de är inte svenskar. Vilket är liksom huvudpoängen. Eftersom de inte är svenskar så är de ett urfolk. Mm. Om samer påstår att de är svenskar, vilket ju vi kom till diskussionen efter Björn Söders utspel, när i och för sig samerna sa nej, vi är inte svenskar. Nej, men svenskarna bara, jo, ni är svenskar. Okej, men då är de inte ett urfolk. Nej. Ni kan inte vara både och. För urfolk, definitionen är just, det är ett annat folk som kommer att bilda stat på det område där också ditt folk bor. Mm. Då är ditt folk ett urfolk. Mm. Ah, ja. Precis, ja, nej. Men vi kan bara kolla på två stycken klipp här då ifrån Historien om Sverige och lyssna på vad man säger. De första människorna som kommer hit är mörkhyade med blå ögon. De är jägare som följer efter bytesdjuren in i Sverige till de nya jaktmarkerna. Alltså de var svarta samer kan man säga. Ja, precis. Svarta renskötare. Med blå ögon. Och såg ut som Ken Ring allihopa. Ja, om någon anledning. Jävligt. Ken Ring är the original Swede. Det vet vi alla. Hässelby, det var ju där svenska civilisationen uppstod. Mm. Sen har vi här också. In i inlandet. Och det är från nu som Sverige på många sätt kan sägas vara koloniserat på riktigt. Södra Sverige för 11 000 år sedan. Med hjälp av DNA-analyser så har vi kunnat se att de här människorna hade mörkare hy, ganska mycket mörkare än vad som är vanligt här idag. Men de var också blåögda till stor del. Men människorna som flyttat hit söderifrån. Så, om vi bara har det här som utgångspunkt då. Det här är då den stora satsningen angående svensk historia. Vi börjar med påståendet då om att den här gruppen då som kom söderifrån när inlandsisen drog sig undan, att den skulle ha mörkare hy än vad till exempel vi tre har. Är det rimligt eller orimligt? Alltså jag hävdar ju, men jag ska bara snabbt säga det, att nej, jag tror inte på det, för jag tror på helt andra saker än det ens gängse. Så att enligt mig så har människan uppkommit på flera olika platser på jorden. Jag är ganska säker på det. Och jag tror aldrig att vi har varit liksom någonting annat än vad vi är. Så är det bara. Och så, det är de andra också. Men skit i det. Låt oss titta på vad som liksom sägs här och huruvida det liksom stämmer överens med gängse eller ens med sig självt. Och då kan vi komma fram till att det med största sannolikhet var som så att vi var aningen mörkare med blå ögon. Men vi hade inte fenotypen av afrikaner. Och det är ju här skillnaden kommer in. Alltså. Tänk dig, Jalle. Gör han lite mörkare. Där har vi det. Mm. Inte ta en kille från Kongo med blå ögon och säg det här, Jalles förfader. För så var det inte. För du kan inte byta fenotyp. Mm. Jag tycker att tjejerna, den här tjejen till exempel, och några av de andra barnen och så som man såg, har sett lite den första kvarten som jag fick en glutt av, de ser ju ganska svenska ut. Hon har lite uppnäsa och hon har på något sätt ansiktsstrukturen påminner ganska mycket om en svensk. Jag skulle nästan ta henne som ett blackface. Ja, man sitter och tittar på de här. Vissa är betydligt mer nordafrikanska i liksom fenotyp. Medan vissa ser nästan ut att vara målade, alltså nästan bara blackface. Jag vet inte exakt, jag har inte sett någon skådespelarlista eller sådär. Men okej. Det hade varit det rimliga att blackface dem. Och jag tror att för 20 år sedan så hade man gjort det.
Ja, det hade man, men den är så pass ny, den här genetiska kunskapen. Som, ska vi säga på en gång här att den där är inte säker. De försöker få det till att det liksom blir säkrare och säkrare, men de är ganska långt ifrån. Det är självklart, för de rör sig på molekylär nivå. Och på tal om Nordafrika vill jag bara säga att det finns tydligen vissa grupper då i Nordafrika som är blåögda. Ja, och som har en europeisk fenotyp, därför att det är den här typen, skulle de säga, som skulle ha vandrat ner där i Nordafrika, tillbaka till Afrika så att säga, har jag läst någonstans. Så ja, de kan säkert ha haft lite mörkare hy, fast du har haft den här mer europeiska... Ja, men pigmentering är en sak. Benstrukturer, textur på hår, skelettstrukturer, kynne, andra saker som förknippas med ras, det är något helt annat. Du kan förändra pigmenteringen. Jag är rätt säker på att boerna i Sydafrika efter 3, 4, 5, 600 år kommer få, och de sydafrikaner jag känner som har bott där i generationer, de är lite annorlunda i pigmenteringen än vad vi är. Och det kan gå under liksom inte så kort tid. Sen är det att man lever på ett visst sätt och så vidare. Men de kommer ju inte bli afrikaner. Alltså du kan sätta en släkt vita människor i Afrika i 1 miljard år. Om de bara parar sig, inte med varann, men inom en liksom så kommer de aldrig någonsin bli afrikaner. Det går det. Du är en miljard år i en ganska... Miljard år. Det, ja. Det är lång tid. Jag är osäker på rent evolutionärt vad som kan hända under den tiden. Massa kan hända. De kan, men låt oss säga, vad sa de här, 10 000 år? Ja. Då pratar vi i alla fall en överskådlig tid. Liksom. Mm. Precis. Andra kan det vara att de börjar utveckla nya lemmar och sådär, om vi får tro evolutionsteorin, men... Men de blir inte afrikaner. Nej, men och vi ska snart prata om, spelar det här ens någon roll? Ja, för det är liksom också, men det här är ändå det som många reagerar på. Vi har skrivit om det idag på detfriasverige.se. Men just det här som ni nämner, vad bygger den här idén på? Att de skulle sätta ut så här. Man har ju haft en liknande diskussion i Storbritannien angående den så kallade Cheddar Man. Mm. Som ju först gjorde en rekonstruktion där han var ganska vit. Ja, ja. Och sen sa man, men nu har vi då ny teknik, DNA-teknik, som visar att han egentligen var svart, ja, eller mörk då. Mm. Och då är säkert många som redan har sett den här bilden. Och varenda tidning skrev om det. Haha, the original Britain, det, bla bla bla. Och här läser vi då i New Scientist, och vi har bara tillgång till första stycket, men det räcker för liksom poängen. Vi kan kolla, det finns fler källor sen, där de konstaterar då att vi och många andra publicerade den här artikeln som berättar att, ja, men han hade mörkbrunt skinn och blåa ögon, och vi beskrev det som fakta. Men en av genetikerna som genomförde den här forskningen säger att det är långt ifrån säkert, utan och enligt flera andra då så är vi inte ens i närheten av att veta vilken hudfärg dåtida människor hade. Nej. För det kan vi inte se eller veta. Nej. Utan det här bygger då alltså på ett antagande. Ja. Och det här säger man även i det här Atlas-projektet som ju är grund för den svenska forskningen. Ja. Att man antar att det var så. Det borde ha varit så. Man har, och det som vi ska se snart, man hävdar ju i propagandatexten nu att DNA-forskning, DNA, säkra DNA-bevis har sagt oss att det är så här. Mm. Och visst, vi var inne här på att de var ju liksom inte subsahariska afrikaner, möjligtvis att de hade mörkare hy, men inte ens det vet man. Det här är bara, också bara antaganden. För att om man utgår ifrån den liksom gängse förståelsen för evolution och så vidare, så är det ett rimligt antagande. Men det är därför som SVT:s program och de här artiklarna som hållit på sedan 2016-17 är så förrädiska. För att man och jag kan inte se annat än att det är medvetet. Va? För att det man gör är att man tar då uttalanden från genetiker och säger att genetiker Pelle Pellesson säger att de antagligen kanske, jag tror. Mm. Och sen så illustrerar det med en Kongo, en svart kille från Kongo, ja, med blå ögon, och säger att här, så här såg den första svenskarna ut. Man vet att det folk tar med sig är att de läser någonstans att de första svenskarna var mörka, och så ser man bilden, och det är det som fastnar. Och så har man jobbat. Det här är inte första gången.
Nej. Det här är kulmen på en kampanj från SVT:s sida. Där de har, och Atlas-projektet, de har inte valt att klargöra ett jävla dugg. Det borde de ha gjort. Och nu i eftersnacket till den här serien som har börjat, så var det ju tydligare än någonsin. Där sitter ju en genetiker och bara, ja, men de första människorna såg ut så här som vi ser i filmen. Mm. Det är vad han säger. Mm. Och han borde ju, ja. Nej, men han tror väl på det, helt enkelt. Jag, men det, jag tyckte jag såg, och han såg, liksom, såg övertygad ut. Och det kan ju ha varit så, men som vi sa, som vi läst här, det är inte alls säkert. Vi vet inte. Det här är ju den första serien som kom då, eller den 2019 ja. Var det här. Ja, precis. Mm. Den som hette De första svenskarna. Ja. Och där hävdar man det också. Det byggde på precis samma idéer också från Atlas-projektet. Och här är det ju mycket värre, för jag vet inte, den där mannen, han ser ju ganska, vad ska jag säga? Det är en afrikan. Han ser mer afrikansk ut. Och det här är alltså något som det här rekommenderas att till skolorna. Det är det här dina barn ser i skolan och lär sig. Och inte bara det, utan när man liksom visar den här tv-serien som, ja, men då säger jag att det rent ut det är så. Ja. Och sen så pratar de i tv-soffan om det, och sen så skriver de i tidningen om det, och så blir det faktum plötsligt. Ja, och det är det som du är inne på här, att det, då håller man på med ska jag inte kalla det historieförfalskning, men Det blir det i slutändan. Att folk, det är det folk tror på. Alltså, framförallt så blir det blir en politisering utav forskning som inte är konklusiv. Alltså man väljer att ta det här för att det passar med ett vad man vill, liksom, hur man vill trycka till nationalister, sverigedemokrater och så vidare. Återigen, vi ska snart komma till spelar det någon roll, för jag tycker att det är relevant här. Men jag tänkte först ta fram, jag ska se om jag hittar nu. Det var nämligen Aftonbladet skrev det ju på ett sätt som, här har vi den. Där det blir så tydligt vad liksom agendan är från, eller liksom hur det här ska användas. Mm. Och då har vi Fredrik Persson Lahusen som får då rubriken här SVT:s nya serie Inget för Sverigevänner. Där är vi. Ja. Och då märker man, okej, det finns en agenda här uppenbarligen med det ni håller på med. Mm. Ska se om jag kan ta bort den där QR-koden där. Så. Mm. Och det kommer då här i slutet. De så kallade Sverigevännerna lär ändå inte vara nöjda, då det samtidigt läggs mycket krut på att de första människorna som vandrade in i dagens Sverige med stor DNA-säkerhet var mörkhyade. På andra sidan, det politiska spektret, kommer förmodligen postkoloniala kommissarier att uttrycka förfäran över den ursprungsbefolkningens kitsch. Bla bla. Okay. Jag vill ju dessutom hävda att det mycket väl kan ha funnits människor här innan den istiden. Ja, naturligtvis. Alltså det finns det också, vad ska man säga, forskare som hävdar att det har funnits tidigare civilisationer och så vidare. Men problemet här som man måste förstå, det är att det här Atlas-projektet är en sak, men Atlas-projektet satte igång 2014. 2015 har vi den stora massinvandringen, alltså den stora massinvandringen. 2016, 2017, 2018, med konsekvenserna av detta, så börjar det här på bred front i public service. Det vill säga, det var två saker. Det var migration, var viktigt. Public service gick ut på bred front. Migration har alltid avgjort, och migration är bra. Sverige är migration. Och de första svenskarna var svarta. Så att vi skulle, och det är det som på Det fria Sveriges hemsida som tas upp i den artikel som har publicerats. Det faktum att det finns en idé här, en planläggning. Mm. För precis som vi kan läsa i läroplanen för barn och ungdomar, bla bla bla, där det står att det svenska samhällets internationalisering och den växande rörligheten över nationsgränserna ställer höga krav på människors förmåga att leva med och inse de värden som ligger. Skolan har som uppgift att få alla barn att tycka om mångkultur. Ja. Punkt. Ja. SVT har som uppgift, om du läser vad SVT, deras program, deras uppdrag, SVT:s program, ska präglas av demokratiska, humanistiska värden, folkbildningsambitioner, mångfald och kvalitet. Kom inte och säg att det här inte är styrt, planerat och genomfört för att förmå människor som svenskarna att acceptera migration är bra, massinvandring är bra, och vi var negrer från början allihopa. Allt annat är förbannad lögn om du hävdar motsatsen. Punkt.
Ja, men det är klart att det finns en sån, vad ska jag kalla det? Det står här. Ja, precis. Det står i statliga dokument. Det här ska göras. Ska göras, ja, det är sant. Samtidigt kan man ju, vad som blir problematiskt med den här Aftonbladet-artikeln här, det är ju att om man tittar på serien så kommer ju snart gå upp för människor att de här tidigaste jägarna då, som de kallar tidigaste jägarna, de blandades så småningom upp. Och vi vet ju alla att jordbrukarna var ju bättre att föröka sig, och de säger det i serien att de här, som alla vet om jägarfolk, de kan inte föröka sig särskilt mycket, så de håller igen på något sätt. De kanske har sex lika mycket och hittar på smarta sätt de kan ha det utan att föda alla barn. Men de är inte alls som jordbruksbefolkningen som just präglas av stort barnafödande. Mm. Och de kommer ju uppsuka så småningom och mer eller mindre ha kvar bara lite DNA i oss allihopa. Så man kan inte alls komma och säga att Sverigevänner, vad ska de bry sig om det här egentligen? För i grund och botten så är, för det första är det ju inte afrikaner det vi har att göra med, och för det andra så är de, ja, mer eller mindre helt bortblandade. Det finns lite DNA kvar. Ja, men det är det som är det intressanta, att det spelar ingen roll. Det hade inte ens spelat roll om det hade varit moderna afrikaner som någon jävla anledning för 11 000 år sedan var i Sverige. Det hade inte gjort något genetiskt sett. Afrikaner. Ja, utan det som spelar roll är ju att det finns en strategi som går ut på att vi ska uppskatta migration och att de första, alltså att det är det, den politiska agendan, det är det problemet. Det här problemet är, för jag tycker att det här kan ju vara lite exotiskt på sätt och vis. Jaha, var det så? Och ja, men det kan man ju, det hade inte den här propagandan funnits, att du ska acceptera det här, för du ska acceptera den värld vi håller på att skapa. Då skulle det här bara vara ett liksom, jaha, ingen spännande, liksom, ja, jäklar, var det så? Mm. Ja, men det är som om man fick veta att man var 1% inuit. Jag hade ju inte tagit livet av mig för det. 1,3 däremot. Då är det kört. Nej, men då måste man kapa bort handen. Nej, men, och det är precis där jag vill hamna, för att här ser vi en annan aspekt, och det är att public service, de har en agenda. De har ett uppdrag. Ja. Tyvärr är det inte ett uppdrag längre som är plansatt, utan det är ett självspelande piano. Det är det som gör det ännu tråkigare och ännu sorgligare. Och det är därför hela den här grejen, den flyter på av sig själv. Och man kan kalla det som att de tror på det allihopa. Men det står tydligt. Det står tydligt. Att det ska vara mångfald. Ja. Det ska vara flerrasigt, det ska vara bögar, det ska vara flator, det ska vara handikappade, det ska vara allt de ser som mångfald. Mm. Det ska vara med. Det står ju. Ja, och innan vi går vidare och pratar lite mer om just public service bara, för du var inne på det, Magnus, spelar det någon roll? Och det gör ju inte det. Det är liksom, det är totalt irrelevant för dagens diskussion. Jag tycker att det har varit intressant nu med anledning av utvecklingarna Israel-Palestina, utvecklingen Ryssland-Ukraina. Och nu har det kommit många sådana här diskussioner. Vem var där först? Mm. Och jag såg att Rysslands tidigare president Medvedev, han var ute och skojade, han försökte väl göra en poäng och menade att om man tycker att Krim ska tillhöra Ukraina, då borde väl Sudetenland tillhöra Tyskland. Mm. Och det finns en poäng i det han säger, alltså för att man utgår ifrån någon sån här liksom variant där ja, men de var ju här först, och så kan man gå tillbaka och så var det några andra där, och så var det några andra, och därför har de rätt till det här. Ja, fast den typen av rättigheter existerar ju inte i naturen. Nej. Utan sanningen är ju den att väldigt mycket av liksom landvinningar och så vidare har ju skett genom krig. Och det är ju liksom för alla länder. Och frågan är, vilket århundrade ska vi då dra? Liksom, ja, men då var det exakt som det ska vara. Den som hävdar liksom, det ena måste ju någonstans hävda det andra. När får vi tillbaka Konstantinopel? Jag kanske menar att vi ska ta tillbaka Konstantinopel, men jag tror inte att man bara kan vända sig till FN och be om det så här. Ja, men det är vår rätt, det är en europeisk stad, det kan inte ottomanerna ha, utan sanningen är att de har erövrat det, och vi någonsin, alltså vi som europeer, någonsin har Konstantinopel tillbaka, då måste vi erövra det tillbaka. Och det är ju ingen idag från vänster eller från mainstream som problematiserar Ostpreussen liksom. Nej. Där man alltså fördrev, man fördrev miljontals tyskar. Ja. De har alltså bott där i 1000 år.
Man mördar, skända, våldtog och fördrev dem med liksom FNs tumme upp för att göra plats för ett annat folk. Och då kommer man ju till den här frågan. Vi utgår nu, alltså det var en grupp som kom söderifrån, de blev sen utkonkurrerade av de som kom öster, nordöst ifrån, enligt den här teorin då. Ja, fast vad har det med dagens invandringsdebatt att göra? Den svenska identiteten, den svenska nationen har ju mejslats ut under tusentals år och liksom framförallt skulle jag säga de senaste 500 åren liksom fått en tydlig särprägel, och den här nationella känslan har ju egentligen, den har ju sin storhetstid på 1800-talet. Har gjort oss mycket, väldigt mycket gott. Och att då så här, som Aftonbladet här och andra som jag har sett också då, försöker göra någon poäng av att ja, men för 11 000 år sedan så var det ju svarta som var här. För, som du säger, även om det hade varit så, även om det hade varit kongoleser. Precis. Och. Nej, det är det. Men det är inte för oss. Det är ju som vanligt inte för oss som det här är liksom. Det är för dem, de här perversa nationalmasochisterna. Det är för dem det är så viktigt. Mm. Som sagt, orsaken till att jag tar upp det här, enda orsaken till att jag vill prata om det här, det är för att de far med osanning. Det är för att de får, det är för att de sätter det i kontexten det nuvarande folkutbytet. Och att de vill dressera oss och tänka att men vi var ju ändå kongoleser från början. Ja. Så vad spelar det för roll om kongoleserna kommer tillbaka? Out of Africa, bla bla bla. Lögn. Nej, precis. Och det som inte spelar någon roll här, det är ju huruvida det var mörkhyade, blåögda människor här för 11 000 år sedan. Alltså det har ingen som helst betydelse för dagens, vad som är rätt eller fel att göra i Sverige idag. Nej. Däremot har det här betydelse, som du säger, det här är inte för oss. Det här är, och så många gånger som jag har fått höra liknande saker sedan den här, de första svenskarna kom ut så här, ja men hallå, de första svenskarna var svarta. Ja. Mm. På vilket sätt var de svenskar? Ja. Var det en skylt när de kom över? Nu kommer vi svenskar. Det här är ju Sverige, då är vi svenskar nu. Ja. Aha. Ja. Så här, innan Svea konungen hade existerat. Det fanns Svea och Göten, inte ens då var vi Sverige liksom. Nej. Det tog jävla tid, så jag var det Bråvalla Hed och sen så bara tjena. Nu. Och för övrigt så tycker jag att neandertalarna ska få tillbaka Sverige. Ja, men de måste ju säkert ha varit först på plan. Cro-Magnon. Ja, de var ju ovänner också. Ja, men jag tycker att landet ska tillhöra dem. Ja. Inte kongoleserna. Dinosaurierna. Dinosaurierna i synnerhet. Nej, men det är det som gör det så jävla dumt. Kvalsterna var här först. Ja. Ja, nej men och ja. Vi kan gå vidare in på det en annan gång. Vi tänkte först att vi ska ta en annan public service-nyhet bara som faktiskt hänger ihop med det här. Och det är ju att public service nu kräver mer pengar utav regeringen. De får ju nu 9,1 miljarder. De vill att det ska öka med 50% fram till 2033. Ska Spotify. Det ska liksom räknas upp varje år och sådär. De vill ha mer pengar. Och Samnytt har då läst den här äskningen då till staten. Och ja, men liksom du nämnde Spotify här, och det är ju spännande liksom vilka jämförelser man gör, och det här kommer få oss att börja prata lite om public service roll. För att de skriver bland annat då: Spotify är den ljudplattform som är särklassigt störst bland svenska användare och som därmed bidrar till de utmaningar Sveriges Radio har att nå publiken via företagets egna plattformar. Och då vill man alltså ha pengar för att utveckla en mjukvara som ska konkurrera med Spotify. Men vad är för logik? Liksom? För att om jag ett cykelföretag tillverkar cyklar, jag kräver pengar så att jag kan konkurrera med Volkswagen. Men kan ni se framför det där? Ja, men alltså, och det, vänta, får bara säga, det är inte det att de säger att de ska bygga ett Spotify med liksom musik, utan bara ja, men kolla hur mycket Spotify har investerat i liksom teknisk utveckling. Det behöver vi också göra om vi ska kunna konkurrera. Men jag menar, Sveriges Radios konkurrensfördel är väl inte deras liksom. Ska det vara morgon där ring så spelar vi på någon sån här Spotify-plattform. Men alltså, de har alla kidsen kommer sitta och bara nu är det Lasse Tellemar för fan. Du så bara så här, morgonkrysset på, vad ska det heta, så här, SVT Spot här är Sveriges Radios app, jag har den i telefonen.
Vad behöver den som den inte redan har? Jag kan lyssna live på deras kanaler. Jag kan gå in på nyheter och lyssna på dem. Här är direktsändningar. Jag vet inte, vad ska jag mer ha? Sök efter poddar har jag här. Olika kategorier av poddar. Den har ju det den behöver. Men det kanske inte är... är det strömlöst? Som, är det 0,000 sekunder? Men alltså, det här måste ju de missuppfatta sin roll. Nej, men de kanske vill ha fler kommissarier. Kommissarierna, kommissarierna som kan lägga in lite mer propaganda. Men de vet väl det att om de lägger fram det här så är det ingen i riksdagen och som fattar vad de säger. Nej, det kan stämma. Ulf Kristersson så här, Spotify, det är mina köpedöttrar, de har någon Spotify. Alltså, ja. Nej, men det är... Varför är det så mycket reklam på Samnit för att jag ska ge mat till afrikanska barn? Är det för att jag surfar mycket på afrikanska hemsidor? Eller? Jag tror det är att det hade varit bögsex i alla fall. Varför ger du så mycket pengar till afrikanska barn då? Det är min grej. Varför finns det inte insamlingar för eskimoer? Det är för att vi är diskriminerade. Ja, men public service då, vara eller icke vara. Och jag är ju för att lägga ner public service för att sen återuppstarta det. Alltså bara för att kunna sparka alla som jobbar där nu. Sen är jag ju... Vi pratade lite om det här innan. Om jag kollar på min egen så här mediekonsumtion av mainstream-medier så är det ju det mesta radio jag lyssnar på. Det är Sveriges Radio. Mm. Det mest, alltså inte poddar då, utan radio. Och det mesta tv jag tittar på är förmodligen SVT. Mm. Jag kollar väldigt lite. Jag kollar fotboll på en annan kanal. Jag kollar någon på TV4. Någon sån här serie eller någonting. Men så fort det kommer så här, samhällsprogram, nyhetsprogram och så vidare, det är SVT jag tittar på då. I stort sett utslutande. Så att SVT producerar ju saker jag uppenbarligen vill ta del av. Det är inte uselt rakt igenom. Sen kan man bli arg när man tycker att det är vinklat och propaganda och så. Och jag tycker nog att public service kan fylla en roll, men inte som det ser ut idag, inte med de människor som är där. Så här, alltså public service... Jag tror att orsaken till att du uppfattar det på det här sättet och konsumerar på det sättet, som jag också gör, och jag säkert också Jalle, det är att de här kraven de har på sig om opartiskhet, och det är en massa saker de har på sig, de får inte blaja för mycket. De kan inte blaja för mycket som TV3 eller TV5. De har ändå ett uppdrag som ger någon är av seriositet, även om det är så att de blajar en del. Men det finns någonting som hindrar, och jag skulle vilja se att man utvecklade den delen. Och faktiskt så skulle jag saknar någonstans det att de sände världskuppen på skidor, eller att alla människor kunde ta del av fotboll. Alla kunde ta del av hockey. Jag behöver inte betala 800 spänn. Det är också absurt dyra rättigheter. Men det är ju för att vi har kommersialiserat skiten. Och då blir det så. Jag tycker vi ska sätta skattepengar på att köpa rättigheterna så att alla svenskar kan se våra hjältar. Det är inte Sverige som sätter pris på det. Är inte Sverige som sätter pris på fotbolls-VM. Men ge pengar till SVT för att köpa det. Det är ju helt sinnessjukt slöseri av pengar. Nej, för då kan alla se det. Men alla vill inte se det. Det ska de göra. Alla ville se Ingmar Stenmark. Hur många mycket alternativ fanns det att kolla på? Precis. Men tänk om Sverige inte går till VM då? Det gör vi aldrig. Sparar vi pengar? Nej, men alltså, jag tycker det är vårt oerhört slöseri med skattepengar att köpa in. Alltså för att anledningen till att rättigheterna för till exempel fotbolls-VM har blivit så dyra beror ju på den internationella utvecklingen. Skit i det. Det beror inte på att Stenbeck lanserar TV3. Jo, nej. Det är klart. Men tillbaka till saken där. Så SVT, alltså public service har... Jag är anhängare av public service. Kort sagt. Numera. Idag i alla fall. Ja, men problemet med public service är att de just äskar alla de här pengarna. Ja. Tänk om de får alla de här pengarna. Det kommer ju bara gå till mer och mer dynga. Det är ju så att om de fick begränsade pengar, låt oss säga, eller som du sa från början där, ja, men nu sparkar vi alla och så drar vi in nya och ni får en begränsad budget. Då blir de ju tvungna att tänka efter vad kan vi åstadkomma som är lämpligt. För folk i allmänhet, och inte bara 1000 likadana serier som finns på 3:an och 4:an och 5:an och 6:an och allt vad de heter, de andra kanalerna, eller filmer köpa in. De tänker efter lite med filmer faktiskt, får man nog säga att ja, men de vill vara lite annorlunda än vad som sänds tjena på 3:an och 4:an och allt vad det är. Så då måste de tänka efter och göra någonting som är bra. Men problemet nu när de vill ha så mycket och mer, då blir det dåligt. Är det risken finns för det?
Mm. Det här är antagligen ganska bra, den här satsningen med svensk historia. Mm. Får man väl ändå säga. Ja, alltså, om det börjar lite konstigt så... Det skriver vi på Det fria Sveriges hemsida också. Det är lovvärt initiativ. Alltså den största produktionen i SVTs historia är om svensk historia. Mm. Det är nationalistiskt. Ja, det är det. Mm. Och vi vet att den har engagerat hembygdsgårdar och museum och så vidare runt om i hela landet som nu räknar med ett uppsving. Folk ska bli lite extra intresserade. Det är bra. Att den börjar... med den här, vad jag tycker då är en politisk vinkling. Ja. Det tycker jag, det hade man kunnat hoppa. Och jag har fått för mig utav reklamen, vi får återkomma när alla avsnitt har gått, att man också kanske kommer skönmåla socialdemokratin och den så kallade arbetarrörelsen en hel del. Det ingår inte i uppdraget någonstans. Men annars så är det ju ett bra initiativ i sig. Och när programmet kom ut igår så kände jag att jag orkar inte, jag vill inte kolla på det för jag vill inte liksom förstöra en söndag med att bli arg. Men så nu när jag tittar på det här på kontoret kände jag att det var inte så farligt som jag trodde det skulle vara. Det är ju snacket efteråt som gör det hela värre. Och jag vill bara säga det, tack ni som stöttade mig här på chatten. Jag står nu helt och hållet för att jo, vi ska fan köpa all jävla idrott och köra på public service. Det är rätt, ni är kapitalist-as. Men varför kan inte den som vill se... Vi behöver inte diskutera det här mer. Okay. Jag vill ha badminton-VM. Absolut. Det är bara jag som kommer titta. Nej, men allt sånt där. Vi ska ha och du kommer titta på folkgemenskap, och folkgemenskap genom sport och idrott. Fantastiskt. Gymnastikuppvisningar. Curling. Våra curlingtjejer. Jag är helt för det. Så att vi kör på det. Men tillbaka till... Vad tycker du om public service, Daniel? Liksom? Jag har sagt det redan. Ja, men lägg ner och starta om. Ja, men hur skulle du starta om? För att du hamnar ju någonstans i att då kommer ju du styra det. Alltså... Åh, får jag? Jo, vi ska ha tisdagar, då har vi Hammarby special. Nej, men jag tycker att public service ska hålla sig borta från för mycket liksom, nöje och sport. Jag tycker att public service i alla fall, precis som de gör idag, det jag tycker är bra med sport i public service är att de ger plats åt de smala sporterna, inte köper in de dyra rättigheterna, utan kollar du på Sportnytt i SVT, då kommer de också rapportera om liksom allt ifrån hästhoppning i sig är rätt stort, men till exempel curling eller innebandy eller så sporter som inte har några dyra tv-rättigheter. Men som TV3 aldrig skulle visa, för det är för lite tittare. Men du är alltså för den här utvecklingen av fotboll? Nej, men den kan inte SVT styra över. Nej, men delvis. Man kan markera. Genom att betala pengar till FIFA. Genom att ge den korrupta skitorganisationen FIFA jättemycket pengar. Av svenska skattepengar. Då kan man ställa krav kanske. På nej, det kan man sätt. Inte. Nej, men det kan man försöka i alla fall. Du vill ju bara lägga dig inför hand, Fantastico. Den idiot som vill se på fotbolls-VM kan betala för det. Den som vill stötta smuts-FIFA kan göra det med sina pengar, inte med mina. Ja, men skit i det. Allsvenskan ska vi köpa in. Nej. Den jävla korpsvenskan. Ja, den ska Men okej, vi kanske kan hitta någonstans att enas. Att man skulle sända korpfotboll. Hade inte det varit coolt? Du tycker att Fredrik Reinfeldt ska få mer pengar? Nej, men vi måste ju flytta bort vissa ur ekvationen. Sumobrottning vill jag ha på SVT. Oh, så det är ju svenskt, så du förstår. Okej, vi måste lämna det här ämnet nu och gå in på Hänt i historien. Och du som tittar eller lyssnar i efterhand och inte är stödprenumerant, du har ju inte fått tillgång till vare sig den första eller den sista delen av programmet. Du bara kom in i mitten och vad är det här för någonting? Mm. Om du känner att jag vill ju höra eller se allt från det här programmet, ja, då behöver du bli stödprenumerant. Och det blir du inne på svegot.se/support. Och då får du tillgång till det här och alla andra program i efterhand. Vi kan också passa på att rekommendera då för er som vill ha en bättre och mer sann historieskrivning än den på SVT. Ett rike utan like finns på logik.se. Det är en historiebok som inte skäms för att vi är svenskar. Tvärtom. Och den kan också vara en utmärkt julklapp, vill jag säga. Om du har någon historieintresserad vän eller någon som du tycker borde bli mer historieintresserad, så är det den. Det är en ganska tjock och lyxig bok liksom, som är, det är en bra julklapp. Mm. Ett tips bara, gå in om ett par tre veckor först. För den håller på att ta slut där nere och vi måste göra vissa små
organiseringar för att få upp den på rätt sätt. Den är snart slutsåld. Den är snart slutsåld. Ja, men man kan trycka då, om den är slutsåld så kan man trycka att man ska få ett mail så fort den finns i lager igen. Tryck på mailet, tryck på knappen. Man kan också gå in och förbeställa boken för folkens överlevnad. Den släpps ju då till slutet av november här. Men förbeställ nu så får du dessutom 10% rabatt. Och sen har ju Magnus, du har ju skrivit en liten pamflett. Ja, en bok. Precis, precis. Som heter Rasist, ja visst. Ja, det är, alltså, det är ett frågetecken på slutet. Ja, men precis. Det är ju sett ur en lekmans perspektiv detta. Jag gör liksom inga ansatser till att det skulle vara någon form av så här, professor hit och dit. Va? Utan det här är en lekmans funderingar och väldigt mycket fakta också för den delen. Argument för att slå rasförnekarna på fontanellen, helt enkelt. Den boken är samma sak med att det är bara något... Beställ boken! Beställ den, tryck på knappen så får du beställa om en vecka. Ser du? Så kan det vara. Nej, men så är det. Det är många av våra böcker som de går ju åt. Liksom. Ja, de tar slut. Så det är bäst att, och speciellt om du tänker nu börja handla inför julen och sånt. Och vi har ju väldigt många bra böcker på logik.se som passar som julklappar. Mm. Beställ dem snarast för att det brukar alltid vara så in i december. Då rasar in ordrar. Mm. Och då blir det slutsåld på jättemånga titlar. Så att var ute i god tid. Ni vet hur det är när man... Har ni själva varit ute och letat julklappar den 24? Mm. Absolut. Det är inte optimalt alltså. Nej, det är fan ta mig inte kul. Spännande. Man springer runt när man bor i Stockholm liksom bara, det blir väl Åhléns då. Någonting, någon vas. Man ska vara liksom helt oinspirerad bara för att hitta någonting. Så många gånger man har gått där på Åhléns och trängts på julafton. Ja, roligast är det hela familjen är på Åhléns. Alla är på varsin våning. Ses på restaurangen och går och tittar. Och ni har fått inte se mig. Nej. Och så är kallt, och det är så kallt ute så man har massa kläder så blir det så jävla varmt man går så här. Om det är så att du av någon anledning kommer befinna dig inne i stan i Stockholm eller någon annan storstad den 24 innan du kanske åker iväg till släktingar eller så. Ställ dig vid ingången till Åhléns och titta på panikslagna blickar på människor som kommer in. Det är väldigt kul. Det är nöje. Nej, hörni, vi ska gräva ner oss i historien helt enkelt genom inslaget Hänt historien, och jag tror att det låter så här. Okej. Okay. De har tömt skafferiet, ätit sig igenom visthusboden. Estonia, this is Sicilia, Europe. Mayday, mayday. Three shots were fired at President Kennedy's motorcade in downtown Dallas.